I den här övningen ska vi komma åt vår djupliggande magmuskulatur. Så sitt i neutral position, sug in magen mot ryggraden och lyft dina axlar bak och ner. Lyft ena foten ifrån golvet, endast några centimeter och håll. Och sänk tillbaka ner och skifta ben. För att utmana dig själv så kan du lyfta båda och det är viktigt att du håller kvar samma position i bålen.